pedofil. Jag hade aldrig släppt iväg mina barn på en tävling med en sån män som ser ut så här. Och jag hade stängt av mig från svensk taekwondo. Stopp, förlåt. Jag hade stängt av mig från svensk taekwondo bara baserat på det. Jag är klar. Resume. Yes. Varje gång vi tittar på videon så är det resume. Nej. Jag tittar på andra matchen, hör du? Nej, ja, jag tittade på den här matchen. Jag både såg och hörde. Thank you.
han träffade inte. Tycker de? Tycker någon av dem? Ja, de tycker inte.